Ska vi se, hörs jag längst bak? En sån dum fråga att ställa, för om man inte hör så kommer ju de som är längst bak ändå inte höra vad jag säger när jag frågar om man hörs längst bak. Men eftersom de gjorde tummen upp där bak så utgår jag från att jag hörs. Jag vill hälsa er hjärtligt välkomna hit till den här kvällen som har titeln Varför en spårvagnskarta över hyreshöjningen? Som vi i Alla ska kunna bo kvar har bjudit in till för att visa den här kartan som Allt åt alla i Göteborg har gjort. Vi ska prata lite om kartan i sig, varför den ser ut som den gör. Och kanske framförallt prata kring vad kan vi göra åt den här situationen. För man ser ju ganska snabbt på den här kartan att situationen i Göteborg som den är just nu är inte hållbar. Och Alla ska kunna bo kvar, det är då som ni hör på namnet en förening som jobbar just med renovräkningsfrågan. Och vi tycker då att utgångspunkten ska vara just att alla ska kunna bo kvar i samband med renoveringar. Och dit kommer vi bara om vi håller nere hyreshöjningarna, eller egentligen om vi renoverar utan hyreshöjningar i princip. De som sitter här bredvid mig som ska hjälpa till och förklara den här kartan och även prata kring vad vi kan göra och hur vi kan jobba tillsammans förhoppningsvis med er i publiken. Det är Cleo Allinger från Allt åt alla i Göteborg. Det är Tina Svensson från Stå upp för Långströmsgatan. Och det är Mikael Mangold från Chalmers. Och tanken är att vi har en och en halv timme på oss fram till 7:30. Vi kommer börja här kanske en halvtimme ungefär och prata kring kartan med den här eminenta panelen. Sen om en halvtimme, 40 minuter ish, så tänker jag att då släpper vi in er i publiken. Om ni har frågor, synpunkter, tankar kring det här om hur man kan jobba med den här kartan och hur vi kan använda oss av den. Men jag tänker att vi ska börja så här, Cleo, för det är du som har gjort den här kartan kan man säga, så som vi ser den här bakom oss. Varför har du och Allt åt alla i Göteborg tagit fram den här kartan egentligen? Jo, hör ni mig? Ja, ja men bra. Hej allihopa. Vi i Allt åt alla har tagit fram den här kartan för att vi tog del av Mikaels forskning på det här området. Mikael har gjort en fantastisk forskning där vi kan se hur hyreshöjningar kommer skulle kunna ske i framtiden. Alltså vad det finns risker för. Men när vi själva tog del av den här forskningen så vi kanske kan kolla på den. Ni ser kartan här uppe. Den är rätt så svår att överblicka. Den första saken som vi slogs av är att vi i princip inte riktigt kan orientera oss själva i vår egen stad. Alltså vi ser var älven ligger, men alla andra delar är väldigt krångliga. Så då bestämde vi oss helt enkelt för att använda oss av en karta som folk känner till. Och därav spårvagnskartan. Någonting som alla kan relatera till. Och det vi har gjort är att vi har utgått från den här kartan och översatt den till en sån här. Och det är ju en... Områdena är ju inte exakta. Det är liksom så här... Det kartan visar är vad det är en risk för att det sker en hyreshöjning ute efter den här nivån. Vi har det gröna området där det redan har skett hyreshöjningar. Vi har det gula området som är mindre än 35% förväntade hyreshöjningar. Sen kommer det orangea, ja ni ser 35-45 och så röda för över 45% hyreshöjningar. Och sen har vi också det grå området som hamnar däremellan. Och det är helt enkelt att det inte finns några fler bostadshus. Eller det kan vara lite olika skäl. Till exempel hela vägen ut till Saltholmen är avsaknad av fler bostadshus. Eller det finns väldigt få i varje fall. Så att det finns ingen riktig data att använda sig av. Och med den här kartan så kan man också fundera sig på varför hamnar ett specifikt område inom en specifik hyreshöjning. För att det finns väldigt många olika. Egentligen måste du kolla på varje hus för sig. Men här har vi dratt ett snitt. Vi har kollat på hur det ser ut i området. Och försökt göra det representativt.
en kan ju tänka hur det ser ut på många ställen i stan, och då är det så att spårvagnsspåren, de delar ju upp stan mellan, så de kan gå precis mellan två områden, och då på ena sidan kan det vara ett område där det inte alls sker några hyreshöjningar, medan på andra sidan kan det ske jättehöga hyreshöjningar. Enligt den här kartan så kan två sådana områden i princip hamna inom samma. Så kartan är lite av en varning. Om du bor där, kolla upp. Så vad är syftet med kartan? Vad ska man använda den till? Jo, syftet blir ju helt enkelt att vi vill visa att det är en alarmerande bild över stan. Att den är väldigt segregerad. Vi har innerstadsområdet som är i princip helt renoverat. Och vi kommer upp här mot Bergsjön, Angered, där det är väldigt rött. Det finns stor risk för att det kommer ske hyreshöjningar på många ställen. Mikael, tänker jag. Det är din forskning som ligger till grund för den här kartan. Kan du berätta lite om vad är det för forskning du har gjort? Och vad är det för data du har använt och vad är det du har kommit fram till? Ja, det stämmer. Det jag har gjort egentligen, det är att ta in information från olika delar av register för hela bostadsbeståndet. Både i Göteborg men även nu senare nationellt. Så det är information från Skatteverket och Lantmäteriet. Det är energideklarationer från Boverket. Det är information från Hyresgästföreningen om medelhyrorna i olika områdena. Och det är årsredovisningarna för fastighetsägarna. Så att många, många olika databaser. Och sen så i princip alla flerbostadshusen finns då med i alla de här databaserna. Och så samkör jag det och gör en större databas helt enkelt. Och för dem då så har jag gjort sen antaganden och säga okej, om vi nu förutsätter att de byggnader som inte har renoverats ännu, för det finns i Lantmäteriets databas och Skatteverkets databas, så finns det registrerat när man har renoverat. Och så finns det ett värdeår. Och utifrån det så det är Skatteverkets sätt att räkna när en byggnad behöver renoveras. När det behöver värdesäkras räknar man. Och om det då det här värdeåret är eller förutser att Skatteverket förutser att det kommer en renovering inom 5 år, så får de då vara med i databasen här, eller i den här kartan. Så de gröna områden där har det då, som Cleo sa, redan renoverats. Så det man kan säga om kartan, det är att det ger någonstans en uppskattning, en kvalificerad gissning kring var kommer det att ske renoveringar och vad kommer det eventuellt att bli kraftiga hyreshöjningar. Ja, och sen så ska vi komma ihåg, det är miljonprogrammet byggdes för 50 år sedan ungefär. Och det är också en stor anledning att det ser ut som det gör. Och det är i de här tiderna så har byggnaderna, vissa delar av fastighetsbeståndet, nått den sin förväntade, inte livslängd, men ja, den längd som de så att säga var byggda för att sen att finnas och sen renoveras. Som man brukar anta. Så därav så finns det också ut som det gör. Och sen har jag antagit att om den här renoveringen sker, om den då sker till dem, det finns den här, man har testrenoverat till exempel Backaröd. Backaröd liksom var ju en sån hög profil. Vi ska renovera och göra jättesnyggt och det ska energieffektiviseras till väldigt hög nivå. Och då har man, om man tittar på de nivåerna, där höjde man hyrorna med en viss nivå. Om man nu förutsätter att det sker stora renoveringar till den nivå som forskningsfronten säger att så här borde vi göra för att nå miljömål och så. Hur mycket är i sådana fall hyresökningar då för resten av bostadsbeståndet? Och det är det vi ser här. Så det här är ju jättehöga renoveringar och att allt det här ska ske inom 5 år, det är ju inte bara illa om det gör det, utan det är kanske till och med omöjligt att det kommer ske inom 5 år. Det finns inte så mycket arbetskraft i hela Göteborg. Men frågan finns fortfarande. Alltså, hyresökningarna är ju den här nivån när det renoveras. Och om det, alltså andrahandsuthyrningen är säkert ungefär i den här nivån i skillnad. Så att frågan i sig om renoveringsräkningar är ju väldigt, väldigt brännande.
Men det man kan säga ändå det är att det behöver inte bli på det här sättet, utan vi skulle kunna genom att på olika sätt organisera oss till exempel stoppa det här, alltså inte få den här bilden. Precis, det är ju värsta scenario. Ja. Och det finns säkert dessutom fastighetsägare som renoverar till en mindre grad och vill höja till en högre grad också. Så är det. Jag tänker Tina, du är ju en boende i just ett sånt här område där fastighetsägaren vill göra en väldigt kraftig renovering och höja hyran, nämligen Långströmsgatan ute på Hisingen. Vad var det vi kom fram till? Att vilken hållplats var det som låg närmast? Friskväderstorget. Friskväderstorget här uppe mot tian, femman, sexan ut mot Länsman. Och den ligger ju det röda området. Kan du berätta lite kort om vad Långströmsgatan, Balder, vad är det som händer där? Och där har vi ju då haft, där är ju nu hyrorna klara i och för sig då. Så vi har ju, där gick vi lite bet. Men vi har ju, vi startar en grupp och vi kämpar emot så mycket vi kunde. Eller vi hade säkert kunnat mer. Vi fick inte med våran hyresgästförening med oss riktigt. Så att, men vad var det, vad hade Balle för utgångsbud? Vad var det de sa att de skulle höja hyran med till att börja med? Ja, det var mellan 75-80% allra första gången. Nu är det, nu har vi fått tre olika paket. Och det obligatoriska paketet ligger på för en trerumslägenhet på 18% för ett badrum. Mm. Och även om det är ju, alltså redan 18% är ju en väldigt kraftig hyreshöjning. Men man kan ju ändå säga att ni bara genom att organisera er så lyckades ni få till någon form av resultat. Vilket ändå visar att organisering, och jag tänker att det är det vi kommer att någonstans komma till, just det här behovet av organisering. För det ser vi på många ställen, vi ser det på Vita Björn, på Pennygången, nu på Beväringsgatan. Så att just prata kring det här med vad kan vi göra i olika områden för att nu har vi den här datan, nu har vi den här informationen. Men jag tänker att innan vi liksom går in på det så jag är väl väldigt intresserad just att kan vi titta på några specifika områden här på kartan. Vi ska titta på tre stycken områden. Vi ska börja med Korsvägen som ju är en hållplats som de flesta har koll på. Där har vi Korsvägen. Så ser det ut ovanifrån. Nu ser man inga hus här. Men jag tänker Mikael, Korsvägen. Vad är det för hus och vad är det för data vi kan plocka fram här? Ja, just det. Då var Korsvägen, tror jag, den sattes som gul. Mm. Så det vill säga att det finns inte många renoveringar registrerade. Samtidigt så är den ägandeform som finns runt Korsvägen. Det är ändra privatägda hyresrätter eller bostadsrätter. Och ofta så har i det här området det är antagligen fastighetsägare som har ganska bemedlade. Så man har då medel att renovera långsamt och underhålla bättre förmodligen. Så därför så blir det också lägre. Även fast man har och andra saker som till exempel K-märkning och sådana saker som kanske gör att det är lite dyrare att renovera. Men också större då energikostnader, alltså det är energieffektiviseringen, att det är mer energi som används. Så därav så blir det en mix också. Cleo, jag tänker, när ni hade diskussion du och Mikael kring vilka färger ni skulle sätta på de olika hållplatserna, så kommer du ihåg någonting om just Korsvägen, vad det var, hur liksom, vilka avväganden ni gjorde kring Korsvägen? Ja, men när jag kollar på Korsvägen så här utifrån den här, om du kan bläddra tillbaka till den som du hade där förra. Den? Ja, där. Ja, strunt samma. Där har vi den. Det går knappt att se nu. Men i varje fall rätt stort, rätt mycket runt omkring där är ju utan underlag och det är lite som är gult och så. Det blir nästan så här så att du ställer frågan, ska vi ens ta med den som ett underlag också? Och det kommer sådana saker, men sen på samma gång så vill vi visa att det faktiskt, det sker ju ändå någon typ av hyreshöjning där. Men du måste också ta i beaktande som Mikael säger, att vilken form är det och alltså vilka det som blir berörda. Det är ju väldigt olika beroende på områden, även om vilka som bor där liksom. Mikael? Ja, en grej är också att
jag har ju använt Skatteverkets data. Så ifall en förening har underhållit väldigt väl, och det vill säga att man inte har ett renoveringsbehov, då ser man inte det i data. Man ser, det registreras inte underhållet, utan det som registreras är en renovering. Så därav så de fastighetsägare som har gjort ett bra jobb, tyvärr så registreras ju de som att det kommer att behövas renoveringar i den här databasen. Men och kanske just därför så kanske korsvägen då också. Mm. Det kanske inte är så att det kommer vara massa renoveringar där. För att man har underhållit, med underhållet har varit mycket mer genomstrukturerat. Mm. Så det finns, man ska ju använda den här datan med viss försiktighet och kan liksom inte urskilja sig och säga att här kommer alla lägenheter i flera bostadshus höjas med 35%, utan det är, man får titta på enskilda fastigheter. Verkligen, det är mycket mer, alla fastigheter är verkligen unika. Ja. Om vi går till nästa hållplats, är det någon som ser vad det här är någonstans? Det är mycket riktigt Eketrägatan ute på Hisingen, som jag tror var orange. Det var det som var anledningen till att vi valde Eketrägatan efter Korsvägen. Och Eketrägatan, vad är det för att tänka på där? Ja, då tror jag det var så att det var en av de fall där norr om Eketrägatan så har det renoverats ganska kraftigt. Medan söder om Eketrägatan så har det inte gjort det lika mycket. Så det var ju ett sånt fall. Så där har vi, och där fick vi då välja en färg som var någonstans mitt emellan. Mm. För i den här ursprungskartan så finns det egentligen en färg till. Mm. Så att jag tror att Eketrägatan där hamnade på en av dem. Men den valde vi bort sen just för att det ska vara lättläst liksom. Mm. Måste hålla sig till färgskalan. Och för den här grafiska övervägningen är viktigare än exaktheten i vissa lägen. Ja, det fanns en blå färg, var det inte så? Vad innebär den blå färgen? Var det en mellanläge mellan? Nej, det var den gröna innan. Ja, just det. Ja. För att förvirra ännu mer. Mm. Cleo, jag tänker, om man då bor i ett område eller vid en hållplats som är orange, vad ska man tänka på då? Om man liksom slår på den här kartan och ser att den hållplats jag bor närmast, den är orange. Ja, alltså, då är det viktigt att kolla upp sitt läge. Mm. Hur ser det ut rent krasst i området? Kommer det ske hyreshöjningar i mitt område eller i mitt hus liksom, eller i närliggande, och kolla upp möjligheter att organisera sig. Mm. Det skulle jag verkligen rekommendera alla, alltid. För om man går vidare till den sista hållplatsen vi ska titta lite specifikt på, jag ställer frågan igen, var är det här? Det är mycket riktigt Hammarkullen. Det är väl den enda spårvagnsplatsen som är under jord i Göteborg, va? Tror jag. Ja, fast du har öppnat upp där, så nu är det inte riktigt. Och Hammarkullen som vi såg från den spårvagnskartan, det är ju rött där uppe i nordost. Mikael, vad är det för, vad kan man säga om de områdena? Ja, och där har vi haft, det har sålts fram och tillbaka ganska mycket och nu till slut hamnat tillbaka under Göteborgsbostäder. Ja, stora delar av det, jag tror det var Göteborgsbostäder som köpte upp. Och de har ju någon form av renovering i tanke. Mm. Men nu är det ju då en kommunalt fastighetsbolag. Så man, det är ju, ja, men de har ju fortfarande sina såna här, vad heter det? Affärsmässiga principer. Ja, affärsmässiga principer och krav på att göra avkastning. Mm. Avkastningskrav. Så att det kommer säkert, även de kommer ju säkert vara tvungna att ta ut någon form av hyresökning också. Mm. Och sen så är ju det en förhandling igen. Och där, jag kommer ihåg, jag var jobbade i Hammarkullen med ett annat projekt som också var någon form av renovering som egentligen bara handlade om installation av volymbaserad betalning för vatten. Och där var hyresgästföreningen med och man förde då någon form av diskussion med fastighetsägaren som då skulle införa det. Och det var väldigt, väldigt svårt för de boende att göra sin röst hörda. Och hyresgästföreningen bestod av, ja, pensionärer kanske som inte använde så mycket vatten och mest skulle tjäna på det. Medan de stora familjerna som använde väldigt mycket vatten förlorade mer på det och fick mycket högre hyror. Och jag tror att den här kartan också visar ju på något sätt att det finns en skillnad i förutsättningar. Alltså
Det är inte de som har drivit frågan mycket, Penninggången, Vita Björn. Det är ju centrala områden där folk ändå har ganska mycket inflytande. Men längre ut i miljonprogramsområdena, de här stora förorterna, där har inte folk riktigt lika lätt att göra sin röst hörda. Och det tror jag är en viktig sak att ta upp här. Mm. Jo, alltså det blir ju väldigt tydligt. Men om man tittar på just nordost där, Angered, Bergsjön, Hammarkullen och så vidare, är det röda där, är det framförallt miljonprogramsområden vi ser, eller är det även annan typ av bebyggelse som... Ja, det fanns några från folkhemstiden också, tror jag, en bit upp. Men mycket är ju miljonprogramsområden, ja. Och sen har det ju alltså Gårdsten, nu är inte det med för att det är bustigt. Men Gårdsten är ju intressant då, till exempel, att där finns det delar av Gårdsten som har renoverats, gjordes 2001. Och där renoverade man ju, det lyfts ofta fram som ett sånt här framgångsexempel. Det här gjordes det jättebra, det blev högre nivå, folk fick det bättre och så vidare. Men man fick, det var ju jättemycket folk som fick flytta. Mm. Så att det, jag vet inte om det hade skett idag, så kanske det inte har varit samma framgångsexempel. För de finns inte kvar och de klagar inte. Cleo, jag tänker just när man, om man då slår upp sin gata eller sin spårvagnsplats och ser att det är väldigt rött där man bor. Vad tycker du att man ska göra då? Då tycker jag att jag tycker att den ska gå och knacka på grannen och uppmärksamma den om att det här är någonting som måste tas tag i direkt. Mm. Sätt upp en lapp i affären. Försöka boka en möteslokal någonstans. Och alltså börja litet och på något sätt börja organisera. Mm. Och kolla upp. Någonting måste göras. Mm. Och det är lite det som ni har gjort, Tina. Eller som ni började. Och vi frågade lite om just Långsömsgatan och vad det var. Men kan du berätta lite mer om vad... För den här kartan fanns ju inte när ni drog igång ert arbete. Nej. Hur började alltihopa egentligen? Nej, vi hade ju ett möte när vi fick reda på detta då, att hyrorna skulle bli så höga. Och då träffade vi er på Penninggången som var där och tyckte att det är bra att organisera sig och sådär. Så vi startade upp med en gång och såg till att få öppna en grupp på Facebook. Och den vägen så har det varit. Och så har vi liksom haft möten och demonstrationer, eller en demonstration, och så har vi vi har lappat, vi har liksom försökt att engagera oss och även alla andra då som bor på området då och hjälpa till och och just det som Cleo är inne på där att gå och knacka på grannen, och vad tänker du kring det? Ja, det tror jag är jättebra. Och förklara. För många gånger så blir det ju liksom, ja, men vi kan ju inte göra någonting ändå, eller men det är nog inte så farligt. Så att förklara så gott man kan och så samla ihop och gärna försöka få ihop till att börja med sådana drivande personer som vill ta tag i det då, så att man kan få med även de som är lite osäkra. Allt åt alla i Göteborg. Hur jobbar ni med den här frågan med bostadspolitik och den biten? Ja, vi jobbar ju så här, bland annat. Ni är snygga kartor, det är den ja, precis. Grafiska aktivister som vi kallar det. Delvis. Vi jobbar med och vi försöker liksom vara del på något hörn i olika sammanhang. Vara med och hjälpa till när det finns kontakter i demonstrationer ibland. Vi försöker liksom stötta olika nätverk och sånt. Försöka sätta fart på frågor på olika sätt. Mm. Och så ibland. För där har ju vi i Alla ska kunna bo kvar har ju haft en hel del samarbete med just Allt åt alla. Särskilt här i Göteborg men även i Uppsala och även en del i Malmö. Kring det här med just lokal organisering och även den här boken Rätt att bo kvar. Som finns rattattbokvar.se kan man gå in och hitta den boken som pdf. Det är en sån handbok i organisering som man gärna får in och läsa för det finns mycket praktiska tips. Den var ju folk från Allt åt alla i olika städer med. Tog fram.
Jo, men precis. Den skrevs ju för några år sedan. Nu kommer jag inte ihåg exakt. Två år sedan. Eller två år sedan. Så den är rätt ny fortfarande. Och den är väldigt bra. Mm. Bra läsning. Ratt att bo kvar. Ja, vi kan ju ta upp den här sen. Ja, så precis. Kan ni få se den. Så här. Det finns att ladda ner från det. Yes. Och finns även att beställa om man vill ha den i fysisk form. Mikael, du är i det här sammanhanget i alla fall framförallt forskare som har tagit fram data och liksom gjort undersökningar på hur läget ser ut. Men om du tittar lite mer från, alltså, vad kan vi göra? Vad tänker du kring det? Alltså, hur bemöter man den här problematiken? Ja, alltså som boende då, helt enkelt. Jag tror att det är som sagt så att det handlar om att organisera sig. Och det är ju någonting som ni vet hur man gör. Och där, det finns ju då så att säga väldigt mycket hjälpmedel. Men det är ju nog verkligen bra att kolla upp. Och jag tror att det är bra att göra detta i tid. För rätt som jag har förstått det så är det ganska vanligt att man ligger steget efter. Mm. Så att först när renoveringarna redan är på gång och planerade så börjar man organisera sig. Och då är det svårt att få tag på alla och få en samsyn tillräckligt snabbt. Alltså våran erfarenhet är just precis som du säger det där, att när väl lappen från fastighetsägaren dimper ner i brevlådan om att nu ska vi renovera och nu ska vi höja hyran, då är det ganska ont om tid att organisera sig. Och det märker ju ni på Långsundsgatan och mitt annat, att vips så är hyran färdigförhandlade och då är det inte så jävla mycket man kan göra. Och där kan ju sån här karta verkligen hjälpa till att visa på vilka områden är det som man kanske bör ha särskild uppmärksamhet på, tänker jag. Och då kan man ju kolla på den lite finare kartan där med, nu är upplösningen inte kanon här, men där finns ju husen hus för hus, så att säga. Så det kan man gå in och kolla. Jag tror att det ska gå att hitta den online på något. Om inte annat på Chalmers. Man kan ladda den. Det finns i min avhandling. Ja, just det. Det är den kartan du syftar på, va? Ja, just det. Ja. Som man kan se väldigt tydligt på extremt. Alltså det är väl egentligen på husnivå du ser där. På byggnadsnivå. Ja, byggnadsnivå. Precis. Är det något mer man kan liksom använda den här kartan till, tänker du? Än att bara just identifiera områden? Ja, det finns jättemycket mer att göra. Sen från forskarhåll definitivt. Berätta. Oh. Oj, öppnade det Pandoras askar. Nej, men alltså det jag drömmer om är också då att jobba mot myndigheter mycket. Så att se, för det finns ju initiativ från myndigheter. De gav 1 miljard för renoveringar som skulle vara känsliga både miljömässigt och socialt. Som inte användes av några fastighetsbolag. Oklart varför. För 2016 alltså. Att se till att det blir mer effektivt, för det är myndigheterna någonstans som också ska stå till svars för en sån situation som vi har idag. Så jag skulle gärna jobba mer mot myndigheter, både underlätta och se vad som har varit effektivt och inte varit det, och sen så också för att på något sätt se till att man får policy som också säkrar att folk inte behöver flytta. Du, det var en bild till som du gärna ville, ville du gärna ha med. Ja, just det. Kan du förklara, vad är det vi ser här? Ja, det här var ju egentligen någonting som jag visade för att visa att det finns någon form av renoveringspeak. Det är att den tid vi lever i nu, om vi förutsätter att renoveringar ska ske 50 år efter eller 50 år efter det värdeåret, så att man behöver värdesäkras så som Skatteverket räknar. Då finns det ju en peak här vid 2020. Och det övre diagrammet där då ser man på den, vad ska vi säga, horisontella axeln så är det årtal. Mm. Och sen på den vertikala axeln är det antal eller vad är det man ser där? Miljarder. Nej, kronor var det. Det. Så alltså kostnaden för att renovera helt enkelt. Och de olika, för fastighetsägarna. Och då ser man, det är en väldigt tydlig peak 2020-ish. Ja. Vad är det vi ser där? Den orangea är det som framförallt går upp där, tänker jag. Ja, jag tror att det var, vad heter hon? Kiki Björklunds företag. Bostadsbolaget. Det är bostadsbolaget, ja. Framförallt bostadsbolaget. Och då är det kommunalägda bostäder med där de boende har låga inkomster.
Yes. Och det är den piken vi ser 2020. Och det delvis, är, ja. Det är inte jättemånga år. Nej. Fram i tiden. Och det här är ju någon, nu ska vi komma ihåg att det är ju liksom förutsätter 50 år efter att det renoveras 50 år efter byggnation. Mm. Och vi vet ju hur det är med till exempel, vad heter den, Götabron. Den är 60 år, den borde ha rivits när den var 50. Så det är ju, det finns ju ett spann naturligtvis. Men det kommer ju fortfarande, alltså byggnader och infrastruktur är byggda på ett sätt så att det kräver renovering. Mm. Så är det också. Men det är ju orimligt att man i vissa delar är rädd för hyresökning och renoveringar och i andra delar av bostadsbeståndet så tjänar man pengar på att renovera, till exempel. Mm. Det finns en skevhet här i systemet.